Det vill ni inte missa. Gå in och kolla det. Swipar vi 100 swipes. Ska jag hitta på någonting typ att, eller mindre. Fuska inte eller någonting, utan kommentera nu. Man fejkar på tjej. Så att igår när jag swipade, no offense men sola. Är tjejer gold diggers? Jag tror inte det, jag hoppas inte det. Men i den här videon ska vi få svar. Jag har sett en engelsk youtuber, jag tror han heter Mason, Mason TV eller någonting, det kommer upp en bild. Han gjorde en video när han fejkade Tinder, han fejkade på sin Tinder att vara rik. Hur länge vet jag inte, men jag kommer inte ihåg för jag såg den för ett tag sedan. Men jag kommer ihåg att han fejkade på Tinder. Och det är det jag ska göra. Jag ska starta en Tinder-profil, jag ska ta bilder på mig där man inte ser ingen märkeskläder, ingenting. Utan man ser bara mig i kläder som kostar normalt pris. Inga överhypade eller dyra kläder, utan normala kläder. Jag ska swipa 100 likes, jag tror, bara lekad, jag vet, för jag håller på med Tinder själv. Jag vet att man swipar 100 likes kan man göra per dag. Och det är det jag ska göra, jag ska swipa 100 likes med min Tinder-profil med vanliga kläder. Alltså jag säger inte att det är fel av, vad är det vanligt? Det finns inte ens någonting som heter vanliga kläder. Men den här tröjan liksom, jag älskar den här tröjan. Vad kostar den? Typ 100 spänn? Alltså jag bryr mig inte om kläder. Visst, jag har vissa märkeskläder, men det spelar ingen roll. Alltså det spelar absolut ingen roll. Jag har de kläderna på mig, jag tycker det är snygga. Innan vi gör någonting av det här så får ni jättegärna tumma upp videon. Och så får ni prenumerera på kanalen. Ni ser, ni scrollar ner. Ni ser den där knappen, ni ser att den är röd. Ni bara klickar i den och så klickar ni på ringklockan bredvid. För att det hjälper mig och det hjälper er. Slipper ni söka på Ludse bla bla bla, så kan ni bara prenumerera på kanalen. Så det skulle uppskattas otroligt mycket. För när jag får 90 000 följare Så kommer mina vänner tävla om en bil. Jag har sagt i några videos, jag tänker inte gå in på exakt vad. Men när jag får 90 000 följare kommer mina poler tävla om en bil. Och det vill ni inte missa, så prenumerera på kanalen. Sen vill jag också säga det att jag har en giveaway på min Instagram där jag ger iväg en Stone Island, en crewneck tröja Stone Island. Inte den här, det här är min, men jag ger iväg en. Och vad man behöver göra för att gå med i den, det får ni kolla på min Instagram. Jag länkar den i beskrivningen så får ni gå in och titta. Vinna chansen, det är jätteenkelt. Man ska typ likea bilden och tagga tre vänner. Det är typ, det är jättesimpelt. Men det är på min Instagram, så att gå in på den. Det är typ två, tre dagar kvar på tävlingen, så att det vill ni inte missa. Gå in och kolla det. Men jag tycker vi tar och drar igång. Tack så jättemycket för supporten på min Säg ja till allt. Just nu har den 7000 likes ungefär. Och den har bara varit uppe i 24 timmar, så det är jävligt sjukt. Jag hoppas verkligen att jag får 10 000 likes, för då kommer Edvin, han kommer få smaka. Så har du inte likat min förra video så får du jättegärna göra det. För när jag får 10 000 likes på den, då kommer, ja, ni kommer få se vad som händer. Men då rullar vi igång. Eller rullar, vi rullar inte, vi står upp. Då är vi inne på Tinder, jag har precis startat om. Så att mitt förnamn, Ludvig. Födelsedag 2000-07-16. Fan, jag fyller snart 19. Eller ja, det är ett tag kvar. Och jag tar studenten i år också. Det är ingenting med det här att göra för 5 öre. Men det är nice. Jag är en man. Eller egentligen är jag inte man, men jag är inte kvinna heller. Min skola. Nej, för fan, det hoppar vi över, det är inte så viktigt. Nu ska jag välja bilder. Jag tror inte att jag ska visa hela min kamerarulle för er. Så att jag tänker välja ut 3 bilder. Jag tar ut 3 bilder. Och sen nästa gång byter vi bilder och tar ut 3 bilder när jag har hypebeast / märkeskläder. Men nu börjar vi med 3 vanliga bilder. Alright, då har vi 3 bilder. Den här tog jag när jag stod med, vad heter det? Rock, heter det rock? Badrock, vad heter det? Skitsamma, ni ser ju vad det är. Sen tog jag den här bilden, Ludsmerchen. Och sen den här bilden. Dock har jag AirPods i den här, men jag tror inte det spelar sån jättestor roll faktiskt. Jävlar vilken flex jag gjorde där. AirPods flexen, fy fan. Men då har vi de 3 bilderna. Och nu tänker jag swipa som bara den. Jag tänker swipa 100 höger. Jag vet inte om det är taskigt om jag visar tjejerna. Oh jävlar, den här bruden var ju snygg. Ja, men om jag swipar på alla nu. För jag kan omöjligt få någon matchning nu direkt, för jag skapar precis kontot. Jag swipar på alla nu, 100 100 swipes, likes, skitsamma. Sen imorgon blir det ju. Klockan är 5 nu. Ni kan se det på telefon tror jag. Eller vad är det, 10:05. Imorgon runt 4 tiden för jag slutar skola. Ja, men runt 4 imorgon, ungefär 24 timmar senare. Då ska vi gå in och så ska vi titta hur många matchningar jag har. Och sen byter jag bilder, sen swipar vi igen. Och så får vi se, alltså det här blir fett kul. Vill ni se ändå fler sådana experiment så får ni gärna kommentera. För att jag vill testa på lite experiment. Det hade faktiskt varit fett kul. Men nu har jag snackat på. Nu swipar vi 100 swipes. Sen syns vi imorgon. Det blir lite stelt om jag skulle matcha med någon som bor i Sala. Så det hoppas jag inte att jag gör.
Jo, också, jag tänker det, att imorgon när jag kan swipa igen och byta bild, då skriver jag också att jag håller på med YouTube och att ska jag hitta på någonting, typ att farsan har något företag eller någonting kanske. Att jag skriver så här: pappa har ett stort företag, någonting kanske. Jag ska hitta på någonting. Nu har jag inte skrivit någonting i beskrivningen. Det kanske var lite dumt i och för sig, men nu har jag swipat 100, så nu är det ändå kört. Vi har ju 3 bilder, det står att jag heter Ludvig. Och, men imorgon då ändrar vi ändrar beskrivningen och så ändrar vi bilder. Fan, det här ska bli fett kul att se. Det ska faktiskt bli jävligt kul, fan. Jag både hoppas och tror att faktiskt inte tjejer är så mycket gold diggers och fame diggers. Alltså jag har inte fått den uppfattningen av någon tjej. Overall så har jag inte fått den uppfattningen, så det ska bli kul att se. Men nu syns vi imorgon. Okej, 24 timmar har gått, eller nästan lite mer tror jag. Klockan 5:30, jag vet inte vad klockan var igår när jag gjorde det. Kan det ha varit 4? Typ. Jag har sett att jag plingar upp några gånger i telefon. Du har fått en ny matchning, du har fått en ny matchning. Men jag har inte valt att gå in för att jag vill inte gå in. Jag vill se allt nu i videon tillsammans med er. Så att det här ska bli fett kul att se hur många matchningar av 100 som vi har fått. Jag har jättelite batteri på telefon, jag har 6%. Men vi ska se, vi kan göra bästa situationen. Hoppas inte luren dör. Nej tack, nej tack. Okej, då ska vi se hur många match... Oj. Tjena snyggiskexet. Okej, hur många matchningar har vi fått? 1, 2, 3. Vänta. 1, 2, 3, 4 och sen 5 som skriver. Det är inte samma, va? Nej, okej. Sorry tjejer att jag tar med er i videon. Jag hoppas inte att ni ser det här. Eller blir arga på mig. Men nu ska vi göra om allting. Nu ska vi swipa 100 gånger till. Och sen ska vi se om imorgon om jag har mer än 5 ads. Jag hoppas verkligen inte det. Jag tycker att det är lite synd om jag skulle få det. Bara för att man har märkeskläder på sig och ser rik ut. Eller ser rik ut. Ja, ni fattar vad jag menar. Jag väljer 3 nya bilder. Sen kommer jag tillbaka efter det. Okej, sådär, jag är faktiskt rätt nöjd. Jag tog så jag har olika kläder på mig i varje bild, som man verkligen ser, så alla ser att jag har olika märkeskläder. Första bilden, den här bilden, den är jag ganska nöjd med faktiskt. Jag tog den, en av bilderna som jag hade när jag gjorde min Stone Island giveaway, som jag sa för tidigare i videon, men titta in den om ni redan inte gör det. Den finns på Instagram. Jag tog den här bilden i Stone Island tröja. Jag tog den här bilden när jag posade lite, jag vet inte, det lite konstig pose. Men man ser klockan, man ser Gucci-bälte, man ser att jag står med skjorta och jacka. Det ser liksom, det ser class ut, det måste ni hålla med om. Och sen sista bilden, ser man att jag har en para-jumper, PJ. Skitsamma, ni vet vad det heter, ni fattar grejen. Nu ska vi skriva lite i bion också. Om mig, hur, jag försöker tänka vad jag ska få med, typ så här: YouTuber, 100 000 följare, för det har jag faktiskt. Om man räknar Instagram och YouTube och Snapchat dessutom, så har jag typ 150 000 följare. YouTuber totalt över 100 000 följare. Pengar är inga problem. Sen ska jag göra en jätteful och jättekaxig emoji. YouTuber totalt 100 000 följare. Pengar är inga problem. Bam! Det där är så klockrent, det där är så klockrent. Okej, nu ska jag swipa 100 likes. Vi fick 5 matchningar första 24 timmarna. Vi ska se hur många vi får andra. Och det här ska bli fett kul att se ändå faktiskt. Jag är fett taggad. Lämna like just nu. Pausa, lämna like. Och kommentera om du tror att jag kommer få mer matchningar eller mindre. Fuska inte eller någonting. Utan kommentera nu. Tror ni jag kommer få mer matchningar nu? Eller tror ni jag kommer få kanske bara 2-3? Eller tror ni jag får över 5? Kommentera. Och så lämnar ni like om ni vill se något mer så Tinder. Jag kanske kan göra något Tinder takeover. Att jag byter till att vara en kille och haffa på tjejer. Eller nej, just det, jag är en... Fan vad dum i huvudet jag är. Jag menar att jag byter att jag är en tjej och haffar på killar eller någonting. Försöker typ. Fatta vad roligt om man sådär skulle göra ett mål med en video. Att man fejkar på en tjej. Och sen så videon ska gå ut på att man ska få nakenbilder av en kille. Fatta sjukt det skulle vara. Vilken jävla video det hade varit. Kom, lämna like om ni vill se det. Fan vad sjuk idé. Men då kör vi. 100 likes. Sen kommer jag tillbaka imorgon. Jag vill inte visa alla jag swipar på liksom. Jag swipar 100 likes. Och sen ses vi imorgon. Och jag är fan fett taggad. Det här ska bli jävligt kul att se. Men vi ses imorgon. Upp till bevis. Är tjejer osköna? Nej, så kan man inte säga. Är tjejer intresserade av folk som har följare, folk som har märkeskläder? Eller är de mer intresserade av folk som inte har märkeskläder? Och där det inte står att man har följare. Jag kom dock på att jag kan ha fått lite matchningar från den första profilen. Eftersom den var ju uppe ett tag. Och folk kan ju ha swipat på mig utan att jag har fått dem och kunnat swipa på dem. Förstår ni? Så att igår när jag swipade 100 så matchade jag med några. Och det är ju för att den gamla profilen.
Men det var inte så många, jag tror det var en 2 eller 3 stycken. Så att vi säger att jag har 8, som jag vet att jag hade 5 igår. Så jag har 8 stycken matchningar, säger vi, ungefär ish. På vanliga kläder, ni fattar grejen. Så om jag har över 16 nu, då är det mer än 50% som har matchat med mig för mina kläder. Och för att det står att pengar inte, pengar är inga problem. Alltså vem skriver det i sin bio, det är det fulaste jag sett. Så vi får se. Vi får se hur det går. Jag är nervös, det är jag faktiskt. Det här ska bli fett kul att se. Då kör vi. Då kör vi, nu går vi in. Kom igen nu. Ingen jävla massa skit. Nej, jag ska inte lägga till en jävla bittemoji. Jag har matchningar. No offense, men Sala. Illa. Jag tycker inte att det är illa att bo där jag bor. Jag tycker om där jag bor. Men det är 2 nya som har skrivit. Jag tror inte de där var med igår. Oj. Ja, ni ser. Ni ser ju. 30 matchningar. 30 matchningar. Jag hade typ 7-8. Alltså 22. 22 mot 7-8. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Alltså jag vill ju inte vara taskig mot någon tjej eller någonting. Det här är ju mer ett jävla test. Och det är... Jag hoppas att det var fler som matchade med min första profil. Jag kan i alla fall försöka tänka så. Det här var lite... Det var spännande, men det var lite... Jag tycker vi hamnade på fel resultat, kan jag tycka. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om det här ändå. Och om ni vill se, som jag sa, att jag gör om mig till en tjej. Och videon ska gå ut på att jag ska försöka haffa killar och att sist få en naken bild. Vilket hade varit helt jävla sjukt att göra en video om. Så får ni kommentera och lämna like. Prenumerera även på kanalen. Gör den där röda knappen grå. Då vet jag att du prenumererar. Det är fett schysst. Utöver det så får ni kommentera också om ni vill vad ni tyckte om det här. Jag är lite besviken. Men jag är direkt inte arg på någon. Jag bryr mig inte egentligen. Jag ville bara... Eller jo, jag bryr mig om det här. Men skitsamma. Ha det bäst.